Har du hittat något? Jag har hittat NASCAR-kepsar. Ja. Jag har hittat $3-t-shirts. Det är allt vi har letat efter. Okej, dags för en shopping spree med andra ord. Ja, jag tror det. Du vill liksom köpa på dig? Ja, det blir precis som vi var inne på innan. Det blir det fulaste, det billigaste. Okej. Okay. Köttvapen och NASCAR. Ja. Vi har ju kanske lite olika krav där, men det är bra. Det är bra, det är bara att köpa på, Loge. Så ska jag dokumentera det. Mm. Go for it.